Ja, tre då har jag tagit ut kanske en av de bästa turneringar jag spelade. OS i 1992. Barcelona mot Carl Prien i åttondelsfinal. Det var väl en lång boll då, som jag vann till slut, som jag kunde kontraslå tillbaka på och få vinna bollen. Den kommer jag ihåg mycket väl. Oj, oj, oj. Finalen mot Gatien, fransmannen i OS 92, när det är stora väger då i tredje set. Jag tror i sista bollarna där och jag får vinna den bollen. Det var ganska en av de viktigaste bollarna jag vunnit, så den bollen tar jag mycket högt. Ja, det var en otrolig känsla, för jag fick matchboll tack vare den bollen då. Ja, det är väl Samsonov då i VM-finalen i tredje set, mitten av tredje set, när jag kan göra ett service på honom där. Och känslan av att göra det var otroligt skön då, för det, då visste jag väl att matchen var vunnen efter den serven då. Jag tränar mycket på den serven, just den serven i senaste halvåret, året då, innan där, och stått och nött mycket, och sen få sätta den då i en VM-final, det kändes underbart då. Så det var, man röst till lite. Berätta om drömbollen som du inte har slagit in än. Ja, det blir ju någon sån på någon matchboll 22-21 och man kanske får någon smash och man kanske slänger sig och får sätta en, som Kjell Johansson gjorde en gång på sin tid. Den glömmer jag inte då. Han avslutade vinnaren och sock när han låg på golvet. Det är väl den bollen vi hoppas att den kommer.